Ja, då står jag här med ytterligare ett nyförvärv för Borlänge Hockey. Den här gången en forward i Marcus Pajen Persson. Marcus, efter ett par utflykter så är du tillbaka i Dalarna och spelar Borlänge Hockey nu. Hur är känslan nu när du skrev på för Borlänge nyligen? Nej, men det känns jäkligt kul att vara här i Borlänge. Det är en spännande och intressant satsning som man gör här och varit framgångsrika här något år nu. Så att, det är jättekul att vara här i Borlänge. Har du följt lagets framgång de senaste säsongerna och kände att men det kan vara lite intressant att hänga på det här tåget? Ja, men absolut. Det har väl inte gått någon obemärkt förbi. Liksom. Så att, nej, men som du säger, jäkligt intressant och ser verkligen fram emot säsongen här. Du anses ju som en lite stjärnvärvning här hos många i och med dina rutiner i högt spel och sådär. Vad kan du bidra med som mest, tycker du? Ja, nej, men man vill väl bidra med så mycket som möjligt. Och sen, nu är det ju mycket yngre killar och man får med att hjälpa dem och samtidigt bidra själv med ett 100% jobb varje dag och viljan att vi ska bli bättre för varje dag. Vad har du för främsta egenskaper, tycker du? Ja, men det är väl skridskoåkning och skott och speluppfattningen, tycker jag. Ja, du kan ju berätta lite grann, vad har du varit runt på och hur ser karriären ut hittills? Ja, som sagt, det har väl blivit några klubbar. Jag gick hockeygymnasiet i Leksand och sen har väl avverkat någon klubb där. Men varit bland annat i Tingsryd i 3 år och fått vara med och gått upp till Allsvenskan med dem där. Och senare spelade den här Allsvenska finalen där med dem. Och sen har jag varit i Västerås och sen Oskarshamn här nu, nyligen. Ni hade ju första träningsmatchen här i torsdags. Du var inte med själv, men vad säger de gruppen och den här starten som har varit med och träningsmatcherna börjar så? Ja, men det är kul att matcherna börjar och gruppen så det är många som vill framåt och vi har ett jäkla driv och go på träningarna, så att jag tror det här kan bli något riktigt bra. Ja, precis som du var inne på nyss också, du är ju näst äldst i laget och mycket yngre. Ser du hungern i spelarna och både de stommen som är kvar och de här nya killarna som har kommit in? Absolut, det var som jag sa här. Man ser verkligen att alla brinner för det och vill bli bättre och bättre för varje dag som går. Vad har du för förväntningar själv då på den här säsongen? Ja, att vi ska få vara med och spela så länge som möjligt.